Nu ska vi titta på hur koldioxidtransport och syretransport egentligen är ett elegant system. Och för att göra det ska vi jämföra förhållandena i lungkapillärerna med hur det ser ut i en hårt arbetande muskel, till exempel biceps, om man har börjat lyfta skrot. Vi spaltar upp det i O2 leverans och koldioxidtransport. Muskeln konsumerar syre så att koncentrationen faller i en rasande takt. Samtidigt genereras koldioxid som alltså ökar. Den viktigaste delen av transportsystemet är erytrocyterna och hemoglobinet som de kommer packade med. Jag ritar in de fyra enheterna här som kommer med arteriellt blod där varje enhet bär på Syre. Den första mekanismen för syrgasleverans är inte svårare än att löst syre i blodet följer sin koncentrationsgradient. Det genererar också en gradient från hemoglobinet till plasma och det får dem att släppa från Hb. Jag skriver upp första mekanismen, O2-gradient. På samma sätt följer koldioxid sin gradient och löses upp i blodet. PCO2 stiger. Jag skriver det här. Och detta står för 10 utav kroppens koldioxidtransport. Jämfört med syre är koldioxid ungefär 20 gånger mer lösligt i vatten. Den här koldioxiden kommer också att följa gradienten och diffundera in i erytrocyter. Där finns det väldigt rikligt med karboanhydras vilket gör att koldioxid och vatten kan förenas och alltså befinna sig i jämvikt med vätejoner och bikarbonat. Den här bikarbonaten kan diffundera ut i blod och det är så här majoriteten av koldioxid transporterats. Bikarbonat i blod. Det utgör 70 utav koldioxidtransporten. Den här reaktionen genererar ju också väldigt mycket vätejoner och om det fick fortgå så skulle ju pH bli väldigt lågt inne i retrocyten. Men då är det så att vätejoner har en förmåga att binda direkt till hemoglobin och när de gör det så minskar affiniteten för syre så att Syre släpper och då blir tillgänglig för musklerna som behöver det. Och Detta är vår andra mekanism för syreleverans. Koldioxid har också förmågan att binda direkt till hemoglobin och bilda karbamin och Hb. Även detta leder till minskad affinitet för syre som släpper och de funderar ut till vävnaden som behöver dem. Det är alltså en mekanism för syrgasleverans men det är också en form av koldioxidtransport. Det står i runda slängar för 20 procent av koldioxidtransporten. Om vi nu lämnar den varma, sura, hypoxiska muskeln och tittar på lungan så är förhållandena de exakt motsatta. Blodet som passerar i lungorna kommer raskt att få ett lågt PCO2 och ett PO2 som stiger. Detta kommer att reversera samtliga jämvikter som vi just har beskrivit. Syre kommer att diffundera in i erytrocyterna, binda till hemoglobinenheter som har koldioxid bundet till sig, som då kommer att släppa och vädras ut. Det kommer att binda till hemoglobin och få de bundna vätejonerna att lossna, vilket kommer att förskjuta denna jämvikten så att bikarbonat kommer att diffundera in i cellen efter sin gradient, vilket kommer att bilda koldioxid som kan vädras ut. Systemet bygger alltså på Elegant balanserade jämvikter som tillgodoser vävnadernas behov av syrgasleverans och koldioxidtransport.